Så jag lämnar över åt Jakob från Sagobygden. Tack så mycket, Viktor. Hej och välkomna allihopa. Kul att så många har anmält sig och så många har kommit. Som sagt, jag heter ju då Jakob Elofsson. Jag kommer jobba på Sagobygden, Sagomuseet i Ljungby. Och ska prata lite om audioguidningar, ska prata lite om hur man kan, dels hur man kan strukturera det, dels lite vad man ska tänka på när man just gör en audioguidning. Kommer prata lite om berättartekniker som man kan tänka på när man just skapar en audioguidning. Det kommer inte vara huvudfokuset. Vi kommer gå in på lite praktiska tips. Vi kommer gå in på lite styrkor och svagheter med just audioguidningar och vad man kan tänka på. Och sen kommer ni få lyssna på 3 stycken olika audioguidningar som jag och mina kollegor har gjort på lite olika sätt, fast om samma tema, för att vi sen ska ha någon liten gruppdiskussion om det här. Men vi börjar nu. Nu ska vi se om jag kan få igång min lilla presentation här också. Ska vi se, ser man det här nu? Jajamensan. Perfekt, underbart. Det här tycker vi om. Då, som sagt, jag jobbar på Sagomuseet, Sagobygden. Och vi är en ideell förening som, eller vi är en förening som jobbar just med det immateriella kulturarvet, berättandet. Vi berättar väldigt mycket historier, vi berättar sägner, det vill säga historier som är platsbundna på olika platser. Berättar om minnen, historia och annat. Och vi håller på att lära ut andra personer hur man berättar och så. Det här är första gången vi håller på med just audioguidningar, men vi har gjort en audioguidning innan och jag har hållit på en del med poddteater och lite annat sån här teknik just när det gäller ljud. Lite info om just oss. Vi hade så här, vår grund kommer lite ifrån 1800-talet. Vi hade en person som hette Gunnar Olof Hultén Cavallius som samlade ihop massa historier, massa sagor och sägner här i Småland. Försökte göra en bok av det här, gick så där. Som sen upptäcktes på tidigt 1900-tal av en liten förening som var väldigt intresserad av berättande. Vi gjorde en liten berättarfestival. Det var 50 personer ute i Målarskog här borta i Småland. Och helt enkelt från det så grundades det här berättarnätet Kronoberg, för att folk var så intresserade av de här historierna. Vi upptäckte också att i Småland så finns det massor med platser där som har bundna historier för varandra. Problemet med dem var ju lite att vi kan inte ha en specifik guide på varje ställen, för de är några mil ifrån varandra, många av de här. Så då fick vi helt enkelt göra lite audioguidningar just till det här. Och de lägger vi på så fort vi hittar nya berättelser eller nya spännande berättelser som vi kan få in där. Samma år som vi satte ut de här sägenplatserna så skapade vi också Sagomuseet som en fast punkt där man kan komma och där vi kan berätta de här historierna. Och sist så lite timeline så här, så kom vi med på UNESCOs register om just som handlar just om att bevara det immateriella kulturarvet. Det vill säga, berättande är ju inte någonting som liksom allting är nedskrivet, utan det är ju en konstform som handlar om att gå från mun till öra, från mun till öra. Historier som man kommer ihåg och historier som berättas vidare. Och vi har upptäckt att det finns lite pedagogiska fördelar just med berättandet som vi använder oss i skolor och som vi också kan använda oss av när vi håller på museum.
Här har vi lite sagobygden. Det är runt här, Ljungby kommun, Älmhult, Alvesta kommun, som vi har våra sägenplatser. Jätteintressant att ta en liten rundtid här om man verkligen vill. Men låt oss gå vidare till vad är det vi ska gå igenom idag. Vi ska gå igenom styrkor och svagheter med audioguidning. Vad är det vi för styrkor? Vad är det vi kan tänka på? Vad är det vi kan ta vara med det här? Och vad är det för svagheter som vi behöver liksom stötta upp? Vi kommer gå igenom lite vad är det muntliga berättandet? Det som vi håller på med, hur det kan hjälpa till och hur vi berättar levande här i en audioguidning. Hur man anpassar det såklart. Lite praktiska tips om audioguidning, hur man kan strukturera det. Hur man kan vad man kan tänka på när man skapar en för första gången. Och sen som sagt ska vi gå igenom tre stycken audioguidningar på tre olika berättarstilar. För det finns inte ett rätt sätt att göra en audioguidning på. Det finns hundratals säkert. Och hur man strukturerar det beror ju väldigt mycket på platsen såklart. Men vi börjar med det negativa. Vad är svagheterna med audioguidning? Jo, så lite som Victor sa, man förlorar det personliga. Man förlorar den här ögonkontakten, man förlorar den här berättaren som står och kan anpassa inför publiken. Man kan, om det är barn där så kan man inte, audioguiden kan liksom inte anpassa och berätta på ett enklare sätt. Om en person inte förstår, man kan inte ställa frågor, lite så. En annan sak som är en svaghet är att det är mer isolerande. När man går på museum med en audioguidning, då har man sina hörlurar på, man har sin lilla mobil. Och det blir ganska ensamt på ett sätt. Det blir inte alls den här samma kontakten man kan få med de andra gästerna som också är på själva guidningen, utan man kan liksom, man får gå själv oftast. Och det här kan man faktiskt ordna så man, det blir lite interaktion mellan gäster också, om man vill ha det. Och ändringar i museet kräver att man gör nya inspelningar också. Om det är så att det dyker upp någonting nytt i museet, eller om det är någon utställning som man vill ha med, då kan inte guiden bara lära sig det här jättesnabbt och bara kunna berätta det, utan då behövs ju faktiskt nya inspelningar. Och där har vi ju en svaghet. Den är inte lika anpassningsbar på just det sättet. Men vad är styrkorna här med det här då? Jo, men det finns styrkor med audioguidningar. En av dem är just konstigt nog att säga att den är anpassningsbar. Man kan ju ha flera på samma ställen. Man kan ha med massor med språk. Man behöver inte. Man kan ha en engelsk, en fransk, en tysk, en på swahili om man vill. Om man märker att det är många gäster. Man kan även anpassa för ålder. Man kan anpassa för svårighetsgrad. Det kräver ju att man gör flera audioguidningar, men det kan man ju göra. Det är ju inte fel att göra mer än en, beroende på lite vilka gäster man märker kommer. Som sagt, det kan finnas flera på samma ställe. Man kan ha högre produktionsvärde utan att tömma kontot. Det är faktiskt ganska billigt att ha en audioguidning på annat sätt än att ha en guide. Om man har en anställd guide, då behöver man ju betala pengar till den om den inte är ideellt eller volontär. Men med en audioguidning så är det en lite upfront-kostnad, kanske lite serverkostnader. Och beroende på vad du gör med den här upfront-kostnaden, då kommer den vara där ganska länge. Förhoppningsvis i alla fall, om inte servern brinner ner eller något annat. Så att man kan satsa ganska hårt på det här för att få en bra audioguidning, och det kan man ha nytta till väldigt, väldigt länge. I en audioguidning kan det också vara fler guider och röster
Om man ska spela det, vi kommer gå in lite på det också, med första persons perspektiv kan man ju använda en audioguiding. Man kan lägga in bakgrundsljud och musik, det kan man inte göra med en, när man har en vanlig guide, om inte den väldigt, väldigt duktig som håller på att spela dragspel samtidigt som man guidar, men det tror jag knappt man vill ha. Man kan ha lite mer kontroll över hur lång audioguidningen är, hur länge de ska vara vid varje station på ett sätt. Och lite kostnader i längden. Det blir en kostnadsfråga. Om du ska ha 5 stycken guider som betalar på 5 olika språk, som berättar på 5 olika språk, då kan liksom det gå ganska rakt ut för. Men alltså, även om det inte är säsong och en tysk kommer till en guide, ett museum där det finns en tysk guidning, då kan man ju faktiskt, då finns den ju där liksom. Då behöver vi inte ha en till person som är anställd. Eller man kan ha det, men det här blir ju åtminstone någonting, även om det inte är hög säsong. Men det är också, det är en komplettering. Det är inte en ersättning det här. Folk kommer nästan alltid välja att gå på en fysisk guide över audioguiding. Men det finns saker vi kan ta upp på audioguidningar, det finns saker vi kan göra med audioguidningar som vi inte kan göra med en fysisk guide, och det kan vara styrkor i det med. Och frågan är då, hur kan vi maximera fördelarna med en audioguiding och minimera nackdelarna? Och då kommer vi ju in till lite vårt ämne. Vi kommer in till det muntliga berättandet. Det är ju det vi håller på med. Vi håller på med sagor, sägner, minnen och annat. Och vad är det här? Jo, det är den absolut äldsta konstformen vi har. När vi fortfarande bodde i grottor på istiden eller till och med innan dess, då berättade vi för varandra. Vi berättade minnen för varandra. Och hur vi gjorde det här, det är ju att vi läste inte högt. Om det är någonting som ni ska ta med er härifrån, så är det att förankra er inte bara vid manus. Sitt inte bara och läs manus. Använd er av de här retoriska teknikerna. Använd er av stödord. Använd er av att ni försöker komma ihåg faktan snarare än att formulera den jättesnyggt. För att man kan skriva en litterär text och den kan se jättebra ut när man läser den. Men att skriva för läsare och att skriva för lyssnare är två helt olika saker. Vi lyssnar på ett annat sätt än vad vi läser. Att muntligt förmedla berättelser, både traditionella och livsberättande, det är så här vi kommer ihåg det. En konstform, pedagogiskt verktyg. Det här menar jag att alltså, alla vi kommer ihåg Bockarna Bruse. Det är en saga som vi alla kommer ihåg för att just berättandet, sagorna, är uppbyggda på det sättet att vi ska komma ihåg dem. Och det är väl lite vårt mål på museum är också, eller hur? Det är ju inte bara att vi ska förmedla fakta och så fort gästerna går ut härifrån så har de glömt alltihop. Nej, vi vill ju faktiskt att gästerna ska komma ihåg det de har varit på. Vårt jobb som museum är att både vara underhållning och informerande. Det finns ett ord på engelska som heter edutainment, som jag tycker passar väldigt, väldigt bra in på museum. Vi ska inte vara den liksom super, super experterna akademiskt som vi liksom läser i på liksom de Uppsala universitet. Vi är där för att skapa intresse. Vi är inte där för att de ska bli experter så fort de kommer ut härifrån. Om de vill bli experter efter de har varit på museum, perfekt. Då har vi lyckats. Men vårt jobb är inte all fakta. Och sist men inte minst, ja men då måste vi hyra in en massa skådespelare och måste hyra in massa perfekta personer som kan berätta det här. Nej. Alla är berättare. Alla personer kan berätta. När vi sitter vid fikabordet och skvallrar för varandra, såg du vad hon gjorde igår? Alltså hon var ju,
vad hade hon på sig egentligen? Det var ju helt konstigt. Det är ju typ av berättande också. Hur vi berättar hur dagen har varit när vi kommer hem, det är också typ av berättande. Berätta minnen är ett typ av berättande. Då ska vi se. Okej. Då är lite frågan. Om vi ska använda oss av berättande i vår audioguidning, hur strukturerar vi upp en berättelse? Och då använder vi oss av 3 stycken pen. Det första är person. En berättelse måste alltid handla om en person. Om det inte handlar om en person, då är det inte en berättelse. Vi måste ha en huvudperson. Någonstans där vi kan liksom utifrån dens ögon uppleva någonting. Och det är för att vi ska kunna skapa empati, en känslomässig relation med den här personen. För att vi minns inte bara med huvudet, vi minns med hjärtat också. En annan sak vi behöver, det är en plats. Var är vi någonstans? Eller, relevant till museum, när är vi någonstans? När och var vi är påverkar ju extremt mycket om vad vi berättar. Och sist, men inte minst, vi behöver ett problem. Vi behöver någon konflikt eller någonting som skapar lite spänning i det här. Alla litterära verk är uppbyggda på det här. Om vi skulle titta på liksom Star Wars, eller om vi tittar på Sagan om ringen, eller tittar på Morden i Midsommar, allt det här är strukturerat så här. Och tanken är ju lite då att om vi vill göra det här spännande, om vi vill göra vårt museum spännande, då vill vi använda oss av det här också. Och för att en historia ska vara klar behöver vi en lösning med. Så det är egentligen 3 pen och ett L. Och lösningen, det kan ju vara, det kan man förankra i historien. Man kan förankra det med att det var en greve som hade jättemycket problem. Han hade en stor bonderevolution som höll på, och han gjorde massa saker för att försöka förhindra det här. Och lösningen, då hittar vi i historien, vad hände efter det? Jo, lyckades han eller dog han? Blev det en bonderevolution i alla fall? Så där, det kan vi hitta där. Så ett exempel på det här skulle kunna vara att om jag ska göra en audioguidning, då har jag bestämt en person här. Jag ska vilja berätta om pigan Ida. Så jag har gett henne lite personlighetsdrag. Hon är ung och bestämd. Hon vet vad hon vill lite. Okej. Var är vi någonstans då? Om jag tänker nu att nu är jag på en gård där jag ska berätta en sån här tidig 1900-tals gård. Då tänker jag, vi är i matrummet. Och vad finns det här? Nej, men det finns en smörkärna här. Bra, jag kan prata om den då. Bra, då kan vi få in lite fakta på det här. Och sen ett problem. Det är väldigt hårt. Pigorna hade ju väldigt hårt. Jag arbetade extremt mycket, oftast mer än männen. De gick upp tidigare och gick och la sig senare. Så ett hårt arbete och husmorklagar. Person, plats, problem. Vi har hittat en historia bakom någonting som är historiskt. Och lösning. Hur tog sig pigorna ur den här situationen? Jo, de flesta pigorna, de gifte ju sig. Det var ju så de gjorde det. Vi säger att det bor en dräng här på gården som heter Per. De har skadat sig och de ska träffas nu, och drängarna tjänade ju mer, så de kunde lättare komma ur den här situationen. Personplatsproblem. Det är just den här som ni ska få ut sen. Jag har gjort 3 stycken audioguidningar på just den här, de 3 pena. På 3 olika sätt. Så man kan se lite hur man kan anpassa det också. Om man har svårt att hitta det här. Nu ska jag bara få upp mina anteckningar på den här lilla sidan också. Där. Kan man ju anpassa sig med frågor. Alltså om man har svårt att hitta personplatsproblem. Ställ dig i ett rum och ställ dig liksom
de här frågorna. Vem eller vilka var här? Var är vi någonstans? När hände någonting intressant här? Vad är det vi tittar på? Hur hände det? Och den här är den svåraste. Varför hände det? Det är inte alltid att jag tar med det. Det är inte alltid att man kan ta med det. För det är en superkomplex fråga. Och just praktiskt med audioguidningar vill vi ha dem ganska korta. Så fokusera på de här översta skulle jag nog säga. Och kanske om i vissa situationer ta med varför. Hur man börjar en berättelse, det är att man använder sig av Astrid Lindgrens begrepp. Hon hade en teori om hur man strukturerar en berättelse, som är ganska vanlig i den dramaturgiska kurvan, om ni kan den. Men den här är en väldigt försimplad version. Börja, mitten, slut. Man tänker sig en haj. Början. Vi vill så här, grabba tag i lyssnaren. Vi vill hitta någonting intressant som vi bara tar tag i. Det första. Tänderna. Mitten kommer. Höjdpunkten. Fenan alltså. Någonting liksom. Höjden av problemet. Vad är det största liksom? Och slutet. Gå ner lite igen. Med stjärtfenan. Och någon liten twist på slutet. Då har vi strukturerat upp en berättelse. Det här behöver inte ta 15 minuter. Det här kan ta en minut. Det här kan ta 2 minuter. Och det är ungefär den tiden det ska ta. Okej. Men hur då väcker vi lite intresse för det här? Uppgift är ju att väcka intresse. För just det här, ursäkta, jag ska bara ta med mina anteckningar här också. Det första vi gör, vi placerar dem på platsen. Om du hade varit en piga under tidigt 1900-tal, då hade du nog behövt vara en morgonmänniska. Plötsligt är lyssnaren involverad i det här. Solnedgången den 1837 här på borgen har skrivit väldigt, väldigt mycket om. Det var dagen då och så vidare och så vidare. Placera dem. Låt lyssnarna få inre bilder. Efter det, skapa nyfikenhet. Den vill inte riktigt. Ställ gärna lite frågor. Titta på den här lilla burken som står där nere. Hur tror du man använder den? Ja, det ska jag berätta nu. Så kan man fortsätta där. Så plötsligt så börjar lyssnaren också tänka, vad kan jag... Jag börjar fundera på, vad kan den här vara? Och plötsligt har vi engagemanget där. Dialog. Om du berättar om en person, berätta gärna hur den sa ungefär. Vi kommer komma in på det lite senare också. Man kan ju skapa en hel audioguidning med bara dialoger, om man vill göra det. Men just att man inte säger, husmor tyckte det var en väldigt, väldigt dålig idé att för pigan Ida att gifta sig med Per. Utan snarare säger, och husmor sa, hur vågar du? Hur kan du bara gå ut här från huset utan att ens tacka oss? Liksom, skapa intresse på det sättet. Det blir betydligt roligare. Förstärk rehabiliteten. Rehabiliteten menar jag, inte realiteten. Har du någonsin känt avundsjuka? Har du någonsin varit fattig? Liksom
förstärkt liksom att de här människorna som levde förr i tiden, de hade samma känslor som oss. Vi vill uppleva, de var likadana som oss, det är bara det att det var andra förutsättningar. Och en annan sak som man kan göra med audioguidningar för att skapa just det här interaktiviteten. Jag sa ju innan att det var en väldigt isolerande erfarenhet det här med audioguidningar, att man liksom sitter och lyssnar på sitt eget. Men jag tar gärna med något som hidden object. Det vill säga man har en liten skattjakt, som man säger så. Att någonstans här i rummet finns det en mus inemurad i väggen. Ja, den här musen var liksom plötsligt när man liksom presenterar det här. Då kommer ju gästerna vilja gå runt och leta efter det här. Och då blir det en interaktion med varandra. Om ni kan ställa frågor eller så här, någonstans här, så kommer de bli intresserade. Okej. Okay. Så, lite så här, mellan sammanfattning på allt vi har gått igenom. För det är ganska mycket nu. Var inte bunden vid texten. När ni skriver den, försök att berätta den eller improvisera den först. Den blir betydligt mer naturlig än vad man ska behöva skriva ner all fakta. Gå gärna till stället där ni ska liksom guida den sen. Gå till rummet där. För då kan man lätt få, mycket, mycket lättare få inspiration därifrån. Än att man behöver sitta på ett kontor och titta in i datorskärmen i några timmar och försöka få ner någonting på pappret. Upprepningar är okej. Okay. Är också en sån här pedagogisk verktyg. Vi kommer inte ihåg saker om det bara har sagts en gång. Om det är någonting på ett museum som ni tycker är wow, det här, om det är någonting jag vill att gästerna ska få med, låt det vara det här. Ta med det på många ställen. Det är okej. Om det är så här, 2, 5, 10 sekunder av saker som de redan har hört, det är okej, för det är det de kommer komma ihåg sen. Använd er av berättarteknikerna, personplatsproblem, frågorna, när ni väl ska börja skriva det här, när ni väl ska börja spela in det. Tänk verkligen på vad är det för personer, vad är det för platser, vad är det för problem som de här personerna hade. Försök finna berättelsen bakom föremålen eller rummen. Det är lite det vi har pratat om redan. Annan sak, så här, ganska klassisk berättarlitterär teknik. Använd er av alla sinnen. Hur smakade det? Hur luktade det? Hur hördes det när alla jobbade här omkring? Hur såg det ut på den här tiden? Använd er inte bara av ett sinne, använd er av alla. Plötsligt blir det en mycket, mycket större helhet då. Och så använder jag av hidden object eller skattjakter för att få gästerna att interagera om ni vill att de ska göra det. Okej. Okay. Så, här var lite om typ hur man kan skriva en audioguidning. Vad vi ska tänka på innan vi börjar med liksom manus på det. Frågan är sen då, hur ska vi göra det här helt praktiskt? Vad är en bra struktur på en audioguidning? Jo, det finns såklart ganska många olika. Men det sättet som jag har läst lite studier och det som sättet som verkar ha fungerat för de flesta är det här. Man börjar med ett rum. Med en introduktion. Säg att man går in i matrummet. Och det finns olika stationer i matrummet. Då börjar man med en introduktion av matrummet. Var är vi någonstans? Just nu är vi i matrummet. Och här arbetade pigorna. Bla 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 bla. Sen kanske man har olika stationer i matrummet.
där man sen kan gå till de olika ställena. Och det behöver inte vara någon specifik ordning på det här. De kanske kan liksom bara heta smörkärnan, bara kan heta diskbänken eller vad det nu kan vara. Kanske inte det mest intressanta att höra om diskbänken just, men man kan ju hitta någonting. Och det ska vara ungefär 2 minuter per station. Det här var någonting som kom upp ganska ofta. Att det ska inte vara för länge. Gäster vill gärna se hela museet. De vill inte stå på en plats alldeles för länge. Det här är ju en regel som man kan bryta lite emot. Det behöver inte vara exakt 2 minuter. Det kan ju vara en minut 30 sekunder eller upp till 3 minuter till och med. Om det verkligen är nödvändigt. Men tänk på att man kan dela upp stationerna också. Man behöver inte ta all fakta just på en station, utan man kanske kan ta del 1 av den och del 2 någon annanstans. För att gästerna är här på museet för att de vill gå runt på museet. De är inte här för att de ska stå vid en diskbänk i 5-6 minuter. Och vad är det vi ska berätta om då? Det finns fyra saker som är väldigt bra lite riktlinjer att välja. Men ofta ska man inte ta med allt på en audioguidning, för då blir den alldeles för lång. Det man kanske vill ha, det är liksom någonting, man vill ha med det som har historiskt eller artistiskt värde. Säg om du är i The Louvre i Paris. Det skulle vara jättekonstigt om man inte tog med Mona Lisa. Det har ju jättestort historiskt eller artistiskt värde. De flesta audioguidningar där hoppas jag tar med den i alla fall, för annars har de misslyckats ganska hårt. Men vi ska ta med saker som inte skulle bli förstådda utan en förklaring. Om vi har en historisk, ett verktyg eller någonting som ser jättekonstigt ut, som moderna lyssnare inte har någon referensram runt, då ska vi ta med det. För att annars är det bara set dressing, annars är det bara dekoration. Det betyder, man förstår inte det. 3. Den här är viktig. Saker som inte har så mycket historiskt värde eller artistiskt värde, men har en intressant historia. Det kan vara en stol. Den har inte så mycket historiskt eller artistiskt värde, men om det är någon person som har använt den här stolen, som är väldigt, väldigt intressant, eller det finns en historia bakom den här stolen, då ska vi ta med det, såklart. För vi vill att gästerna ska vara intresserade av det. Och sist men inte minst, och här kommer vi lite in på anpassning för just gäster. Det ni ser gästerna dras emot. Om det är väldigt många gäster som drar sig mot någon specifik sak som ni bara tänker, men det här var ju, varför drar de sig mot det? Den är ju inte alls viktig överhuvudtaget. Men de tycker den ser intressant ut. Då måste ni ha med det. Eftersom det är de som kommer, om de skulle ställa frågan liksom på med en fysisk guide, då skulle ju guiden svara på det, att den är inte jätteviktig. Men det är bra att ha med på en audioguiding i alla fall. Okej. Vi kommer gå tillbaka lite till just hur man skriver det här nu då. Finns lite olika sätt vi kan göra det på. Vi kan använda oss av perspektiv. Första, det här är ju så här klassisk litterär tekniker eller liksom väldigt, väldigt vanligt. Man använder sig av första persons perspektiv, skulle man kunna göra. Då låtsas man vara personen som berättar. Då kan man ha många skådespelare. Man kan låtsas vara personen. Jag vet att Stadsmuseet i Berlin använder sig mycket av det här. Och då är det att de inte bara berättar, liksom, låtsas vara personen som gjorde det eller så, utan kanske personen som har ägt det ett bra tag.
Och jag vet att den ska vara väldigt, väldigt bra. Jag har inte varit där personligen, men jag har hört från ganska många vänner att den ska vara fantastisk. Andra persons perspektiv. Du kan sätta dina gäster i rollen. Säg att man börjar en station med: du är en soldat på 1500-talet. Du går in i rummet och du ser generalen framför dig. Ni ska precis ut och slå ner bönderna som har börjat göra uppror. Du har satt in dem i det då. Gud vad intressant. Sen har jag skrivit det personliga tredjepersonsperspektivet. För det finns nämligen två tredjepersonsperspektiv här. Det finns fågelperspektivet och det finns det personliga tredjepersonsperspektivet. Fågelperspektivet, det är när man berättar här uppifrån. Man tittar ner på allting som händer. Du är som en örn som ser allting. Och det är lite så som historieböcker brukar vara skrivna. År 1592 så gick greve Olof ut från sin borg och så blev det en bonderevolution, liksom. Medan det personliga tredjepersonsperspektivet, det är lite så som det är skrivna i liksom litterära verk. Ta typ, ja, Harry Potter eller nästan vilken version som helst där. Att visst, du berättar om någon person, men du går in på på de här personernas känslor. Du går in på deras motiv och deras val och vilja. En annan sätt man kan göra det på, det är att man gör det via dialog. Att man låtsas, det är lite första persons perspektiv också, man låtsas vara två personer som har en dialog mot varandra. Då behöver man säkert introducera de här personerna lite om det inte är uppenbart i dialogen, men det blir mycket mer intressant att lyssna på. Det blir lite mer levande. Eller intervju. Antingen så har man en intervjuare som intervjuar någon som låtsas vara någon annan person. Eller om det är någon som har bott där. Säg att vi har en gård på 1900-talet och det var någon person som bodde på den här gården. Det är ju jätteintressant att höra minnen ifrån den personen. Men som sagt, om vi ska vara ett museum som, eller en plats där vi får intresse för någonting, då kanske inte fågelperspektivet är det bästa. Eftersom det är ganska träigt, det är ganska tråkigt. Och det är ju liksom bara ett exempel på det här. Jag vet inte om ni har lyssnat på typ P3 Historia, den podden. Den är fantastisk om ni inte har gjort det i alla fall. Där använder de sig, där tänker man ju att det är en historiepodd, de gör det väldigt mycket från så här fågelperspektiv, men för det mesta så är det väldigt, väldigt personligt de gör. Och alla de här vinjetter, det finns lite så här små vinjetter som de gör, där det är väldigt mycket från en karaktärsperspektiv, och det är oftast de som liksom riktigt skapar den här stämningen. Det är som skapar intresset för det. Tredjepersonsperspektiv, det är lite the happy medium mellan första personsperspektivet och fågelperspektivet. Man kan fortfarande få in personens känslor, man kan få in liksom fokusera på en person. För vi vill ha empati för personen, vi vill liksom skapa sympati för en person. Svagheterna med den här är väl lite att man kommer ju inte riktigt in på djupet på personen, men styrkan är ju att man kan fortfarande introducera fakta som inte är liksom helt knutet till personen. Och första persons perspektivet, det är ju, man får en helt annan empati när det är en faktiskt personen som pratar med en. Man förstår vem den här pigan Ida är. Man fattar vad som driver henne, vad hennes motivationer och sånt här är. Det som togs upp i en av grupperna som jag tyckte var väldigt intressant, det var att man sa att man kan ju inte liksom, den här personen som bodde på 1800-talet, den har ju ingen koll på vad som hände under 1900-talet. Visst, och det är problematik, men man kan också göra den här personen allvetande.
Det är okej att göra det. Det är bara det man låtsas vara personen. Så här, i det här matrummet så... ni ser, de där verktygen, de fanns inte på min tid. På min tid så använde man de verktygen som ni ser på väggen där borta. Liksom... man kan fortfarande få in saker som inte är, som inte var med på deras tid. De har varit döda. De kan ha vetat lite under tiden som de har varit det också. Det är okej. Och i samma sak, man behöver inte ta personer som levde just då. Man kan ta så här, någon som ägde föremålet. Berätta om personer som ägde ett föremål eller någonting som man har på museet, då kan man fortfarande få med ganska mycket historia utan att just prata om det väldigt begränsande perspektivet som det här kan vara ibland. Men som lite avslutning, lite sammanfattning på alltihop, det var ju det här med upprepningar är okej. Om det är någonting som ni ska ta med er från det här. Vi kan prata om perspektiv och dialoger och intervjuer och allt sånt här i evigheter. Men är det någonting som ni ska ta med er, är häng inte upp er på manus när ni gör en audioguidning. Det är inte orden som man säger som spelar störst roll. Det är hur man berättar det. Stressa inte. Så här, och de här riktlinjerna för att liksom, nej, men det ska vara 2 minuter. Om det blir lite längre, lite kortare, fine. Det får vara det. Det viktigaste är att det blir en bra station i det här. Inte att det är ett visst antal minuter eller visst antal ord. Eller att ni får med allt som ni vill ha med. Det viktigaste är att det är intressant att lyssna på. För då kommer gästerna vilja veta mer om det. Och det är det vi vill. Vi vill utbilda. Eller vi vill skapa utbildningssituationer. Ska vi se. Lite källor på det här. Lite praktiskt tips. Jag har tagit lite från lite studier. Lite från lite artiklar. Den här sidan, newbert.eu, har jag tagit jättemycket ifrån. Den är... fantastisk. Vem har tecknat bilderna i presentationen? Oh, bra fråga. Jag får kolla upp det med mina kollegor här. Sen jag kan, om Zoom-mötet fortfarande är kvar så kan jag skriva det i chatten sen. Newbert.eu i alla fall. Den är... det är en stor resurs. Det här är ett engelskt företag som håller på med att hyra ut sina audioguidningar, liksom hur man skapar audioguidningar och så. De har en blogg där de beskriver sin process. Den är fantastisk. Den tar inte upp allt som jag har tagit upp, men den tar upp väldigt mycket annat också. Ett annat tips. Gå runt till olika museer och lyssna på deras audioguidningar. Det är okej att stjäla, för att ni kommer berätta olika information i alla fall. Om ni upptäcker att den här guidningen var ju fantastisk för de gjorde så här, ja, men ta den till din egen då. Berättandet har inga lagar av, eller trademarks. Ni får stjäla koncept. Ja. Och frågor eller kontakt eller någonting med mig, så finns jag här, Jakob Elofsson, @sagobygden.se ska det stå där, men det är en lindorm där i vägen som man ser inte riktigt än. Tankar kring kraftformer att lägga upp audioguidningen rakt upp och ner på webben eller app. Enklaste är väl om man har en dedikerad app, men det är ju... ja, vad bra, det är Katarina Strömskål, perfekt. Förlåt. Tankar kring plattformar att lägga upp audioguidningen rakt upp och ner på webb eller app eller så vidare. Det enklaste är väl app. Det är väl egentligen det bästa, men det är också det mest kostsamma. Så om man har den budgeten är det bäst med app. För att då kan man strukturera på ett annat sätt. Man kan ha liksom rummen på ett annat sätt så det blir smidigt. Det här skulle ju vara designat för mobiler.
för det mesta. Och då är det enklast att utveckla de sidorna, de mobilsidorna, just till mobiler. Bra utrustning, inspelningsutrustning. Den utrustningen som jag använder är ganska simpel. Jag har en liksom en Blue Yeti studio mic, USB mic, och det tycker det funkar ganska bra. Vad kan man räkna med budget för utveckling? Det har jag faktiskt ingen koll på. Förlåt. Jag är berättare. Jag håller inte på med ekonomi. Men nej. Tyvärr. Jag vet faktiskt inte. Jag kan inte svara på den frågan. Nej, men här är ju rekommendationen också. Ja, men för det första, gör en ordentlig projektplan. Att vad vill vi uppnå med de här audioguiderna? Vad är syftet? Mm. Vad är målgruppen? Hur kommer de att användas? Och sen också att man tar in offerter och verkligen förvissar sig om att man får vad man vill ha. Mm. För det här med priserna, men det varierar ju väldigt mycket. Det beror ju också på innehåll, omfattning. Hur vill man kunna ändra och så vidare. Men ett generellt tips är ju att se till att appar och andra plattformar verkligen är så pass öppna så man själv kan jobba med sitt eget material, och också att man behåller kontrollen över sitt eget material och kontrollen över att kunna bygga på och förändra i framtiden, så att det inte helt plötsligt är en extern utvecklare som sitter med både upphovsrätt till materialet och full kontroll över appen, och sen sitter man där med skägget i brevlådan. Utan också tänka lite grann framåt. Lite grann tanken med det här webbinariet. Det har ju, ja, men dels var det att ge en introduktion generellt till audioguider som metod. Men också titta på intresset som finns. Så finns det underlag för fördjupade workshops där man kan titta mer på de tekniska bitarna när det gäller olika typer av utrustning. Behövs det praktiska workshops, behövs det diskussionsfora och så vidare. Så kom gärna in med synpunkter både nu idag under webbinariet men också via mejlen. Jag kommer att skicka ut en länk där jag också kommer att ta upp den här frågan om intresse för att gå vidare och i så fall vad vi ska titta närmare på. Mm. Jag är inte jättekunnig när det gäller just liksom plattformarna som man använder för att skapa audioguider. Det jag är fokuserad på är ju mest liksom hur man ska strukturera den för att den ska låta bra, för att den ska vara bra. Jag kan inte säga heller att jag vet så mycket om inspelningsutrustning, utan det som jag är fokuserad på, det är ju liksom tekniken på sen när man väl har tekniken, när man väl har eller vad ska jag säga, hårdvaran, den kan inte göra så bra, men däremot tekniken hur man berättar, den kan jag hyfsat ändå. När det gäller open source plattformar, det vet jag inte heller så mycket om. Ett tips är alltså det som jag har använt mycket när jag gjort de här audioguidningarna, det är gratisprogrammet Audacity. Som jag bara har spelat in och sen lagt in lite små ljudfiler där ifrån. Audacity. Det är ett gratis program. Det finns väldigt mycket man kan göra i det. Det är, som ofta gratis program är, lite tricky att ha att göra med ibland, men för att göra enkla audioguidningar och enkla inspelningar så här är det inte jättesvårt. Jag kan faktiskt visa mina filer här om ni vill se dem. Så hur det kan se ut. Så här ser audiofilen ut för första persons perspektivet. Det är två filer som man lagt in för varandra. En inspelningsfil, en bakgrundsljudsfil. Det är inte jättemycket svårare än så. Och sen har man mixat ljudet här lite också. Så det ger ganska bra effekt ändå, bara genom så små enkla medel. Kan det vara mer prisvärt än en egen utvecklad app? Ja, som sagt, jag kan inte jättemycket om själva apparna som man använder. Så där kan jag tyvärr inte svara på. Uh,
Nu ska vi se. En svaghet kan vara en guidning, men vanlig guide utvecklas över tid, förbättras. Man ser vad publiken reagerar på, vad det blir uttråkat när man får direkt feedback. Ska man testa sin tänkta audioguiding på publik i förväg? Ja, jättebra idé. Alltid bra med feedback. Och ha gärna möjligheten att få konstruktiv kritik, för att när audioguiden är ute, då blir det ofta svårt att gå tillbaka och ändra. Det är en av svagheterna med det. Samtidigt, om man skapar rum med stationer och det dyker upp någonting extra i det här rummet, då behöver man liksom inte göra om hela rummet för just den, utan då kan man ju bara lägga in den filen i rummet där föremålet eller där berättelsen finns. På det sättet så blir det liksom enklare att ha att göra med också. Om man just gör det på det sättet, eller har det 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 och så vidare. Nej, på tal om det här med flexibilitet och ändra material och sånt, det är också någonting att tänka på redan när man anlitar, för ofta anlitar man ju någon extern konsult för det här. Det är ju också att se till att få ett bra CMS, få en bra kontrollpanel så att personalen själva på museet har kontroll över det här och kan lägga till och dra ifrån och komplettera om man ser att någonting inte funkar. Det kom upp en fråga här, var man tar in offert. Ja, men det finns många som jobbar med apputveckling och ja, men ett första urval är att titta att ja, men har det här företaget, har den här personen jobbat med appar för kulturarvsförmedling tidigare, i så fall hur ser resultaten ut? Ta in referenser, om det redan finns appar som är i användning, ja, men testa dem. Är det det här ni vill ha eller är det något annat ni letar efter? Valde att lägga våra audioguider på en domän så folk skulle slippa ladda hem ytterligare en app. Absolut. Funkar också. Det kan vara lite problem med äldre mobiler och sånt här som inte riktigt ibland pallar med. Men vår målgrupp ibland kan vara lite äldre personer. Så då brukar tekniken ibland strula. Tyvärr. När det gäller Riksantikvarieämbetets råd och stöd så har vi i dagsläget en del goda praxisar ute kring olika aspekter av det här med digitala medier och webbpublicering. Jag ska lägga länken i chatten. Men det här är ju också någonting som behöver hela tiden uppdateras och kompletteras. Så det är bra kommentar där. Det är ju någonting att titta på inför framtiden. Och hör gärna av er om det är någonting som behöver kompletteras. Så går ju det att lösa. Vi håller just nu på med egen verksamhet på Glimmingehus och tar fram audioguider. Och, ja, men det blir ju ett experiment och också ett sätt att kunna sprida kunskap kring hela arbetsgången från planering och manus till en färdig audioguide. Sen är den här nubart.eu, där finns jättemycket praktiska tips om just hela grejen med liksom elektronik och med hårdvara, hur man strukturerar en audioguide. Det här är liksom det de är proffs på. Deras blogg är fantastisk. Så om man har sådana frågor kan man kolla lite på den också. För det finns ganska mycket bra där. Nu la jag ut länken till de goda praxiser som finns idag kring digital förmedling. Och det är ju allt möjligt från webbplatser till utskrivna 3D-modeller. Det finns ju också länkar där man kan gå vidare till tidigare workshops och webbinarier. Och är man intresserad av att komma igång och producera enkla filmer så kan man titta på Lödöse museum, hur de har gjort där. Det finns ett inslag där hur man har jobbat. Nu är det ju inte specifikt audioguider, men i alla fall filmer där man berättar om olika föremål och företeelser och också gör lite dramatiseringar och praktiska experiment. Sen om vi pratar om så här,
vanliga guider och alltså just hur man berättar en historia, det är ju det som vi är lite proffs på också. Så om man vill veta mer om det, nu var det ju här var en stor sammanfattning av liksom praktiska och teoretiska och allting sånt där. Men om man vill ha mer fokus på det, så vi finns ju här liksom. Sagobygden finns ju här som en just det är det som vi är bra på. Och då kommer det ett tips här i chatten om att datautbildningarna på universiteten behöver realistiska uppgifter. Och det här kan ju faktiskt vara någonting man kan samarbeta med ett lärosäte, till exempel kring ett examensjobb. Att det gynnar ju både studenterna och beställaren. Men för att komplettera där så skulle jag vilja säga att alla här har till säkert 80% samma behov. Mm. Och då är det jättedumt om vi utvecklar 200 olika appar eller webbsajter, utan man gör ett ordentligt projekt ihop med universiteten och definierar vad är det som är den här 80-procentiga stommen i. Hur gör man den så att den kan få tillägg eller vara lite flexibel. Mm. Sen hinner de aldrig på en termin att göra helt klart. Men får man dem intresserade så är det ju många olika, det är både gränssnittsmakare och systemutvecklare och kodare som kanske tillsammans under ett par år skulle kunna bygga något som faktiskt är en app som man kan hämta gratis hos Riksantikvarien eller någon annanstans. Ja, om ni skulle ha en gemensam app för alla Riksantikvarieämbete-projekt liksom så här, och sen välja museer utifrån det. Det skulle ju vara ganska optimalt, för då slipper man ju utveckla 38 appar. Utan istället använder en som ska vara hyfsat lättanvändlig att kunna lägga in sina guider och sina rum på. Då känner jag så här att om det inte är några andra frågor nu till mig och om berättandet och liksom tekniker eller någonting sånt där, så får jag tacka så jättemycket för mig.